Äger du aktier mår du bättre, i alla fall i de senaste konsumentundersökningarna. Kanske är det därför vi programledare är så pessimistiska. Vi får se vad dagens gäster säger. Varmt välkommen till Börslunch. Dagens gäster äger inga aktier heller, för de kommer från den pessimistiska makro- och räntesidan. Alexandra Stråberg, förstås chefsekonom på Länsförsäkringar, Lars Fäste, räntechef på Lannebo. Och därmed en evig pessimist, eller? Ja, ikke evig, men är väl kanske lite grann mer pessimistisk än optimistisk generellt sett. Alexandra, jag vill inte tillskriva dig någon pessimistisk hållning. Du är ju chefsekonom, inte ränteförvaltare. Nej, mer av en realist då. Det tycker jag är ett bra uttryck. Det är roligare i alla fall. Dagens första fråga är väl optimistiskt laddad ändå. Glada nyheter från USA, eller hur? Precis, nu kanske statsapparaten ska öppna upp igen. Några tankar kring det? 40 dagar har de väl hållit på nu. Ja, det var ju rekord. Ett tråkigt rekord att slå. Nu är de överens, men det känns väldigt tillfälligt. Det är liksom, ja, vi får se. De har egentligen skjutit problemet som de gör varje gång de stänger ner statsapparaten och så öppnar man upp det igen. Grundproblematiken, den kvarstår ju trots allt. Med en hög statsskuld som växer. Så att jag vet inte vad vi har löst egentligen. Men vi har prokrastinerat i alla fall. Det har vi gjort. Vi har ju löst att många amerikanska konsumenter får sin lön, alltså statsanställda amerikaner får lön och flygtrafiken kan fortsätta i lite mer organiserad och säker form. Ja, Bessent var väl ute på nyheterna här under helgen och sa att det här var begynt att bli ett makroekonomiskt problem. När folk inte får lov att konsumera eller inte har pengar till att konsumera, så är det ett problem för konsumenterna. Nu hinner vi fira jul och Thanksgiving. Det är inte löst än, utan man måste processa det här genom kongressen. 8 demokrater har brutit mot partilinjen och gått med på att man ska skjuta upp många frågor till januari istället, som du var inne på. Det tar några dagar att tugga igenom, så det blir väl mer än 40. Har det fått riktiga ekonomiska avtryck? Eller får vi nu ett V som suddar ut all negativ påverkan? Nej, men det är klart att det har fått avtryck. Det har ju varit en konsumtion som inte har blivit av under den här perioden. Och det har fått avtryck också på Federal Reserve. Därför att vi inte har fått den här statistiken. Och där har ju Federal Reserve haft 2 vägar att gå. Antingen så ser man till att vi har färre personer som kan konsumera. Alltså tror vi på en lägre tillväxt som måste sänka räntan mer. Det hade varit ett sätt att se på det. Och det andra sättet då som man har valt att se på det, det är ju att när vi nu lever lite i dimma, eller hur man uttryckte det, så kommer vi vara extra försiktiga. Alltså att man då sänker räntan lite mer försiktigt. För att man inte sänker räntan? Eller? Till exempel, ja, eller att man skjuter lite på det i alla fall. Någon Fed-reflektion från dig? Nej, det är eneste att vi kan bara se på retail sales här i Sverige. Så är det ofta avhängigt av om det är i april eller i mars. Alltså när påsken kickar in, så ser du ofta att den månaden som påsken är, så är det ett lavere retail sales än normalt. Och det blir förklart utifrån det. Och nu har ju statsapparatet varit nedstängt i, är det 40 dagar? 40. Så det är klart att det här kommer till att slå ut på. Men samtidigt så får ju folk pengar för det de har gjort undervis då. Det är spännande att se. En fråga till. Fed är försiktig, men jag har känslan om att Fed stimulerar ganska mycket via likviditetsmekanismer som vi inte ska gå in på så tekniskt. Men finns det en annan stimulansmuskel som Fed använder annat än räntesänkningar som är relevant och värd att prata om? Ja, det är ju QT då, som det är nu. Nu har ju det, jag vet inte om det bestämt sig för att lugna ner det lite på programmet. Så det betyder ju det att det träcker en del likviditet ut av marknaden som sådan då. Sista frågan då på den här. Jag vet inte om det är för tid att spekulera i det, men en viktig komponent i de här stängda myndigheterna var sjukvårdsförsäkringar. De skulle kunna bli dyrare och då skulle väl det vara en inflationsdrivare om det nu blir så när det här är klart. Ja, det är klart. Sen är frågan hur mycket. Alltså jag tycker att det är väldigt mycket som är oklart i den här överenskommelsen och att man egentligen även skjuter de här problemen eller de olika åsikterna som man ser på med den här Obamacare. Och då är frågan, vad gör man fram till dess? Blir det högre priser eller låter man det vara? Det har inte jag riktigt uppfattat ännu. Jag tänker att vi ska gå vidare och prata, eller
har kommit lite nyheter. Den amerikanska investeringsplattformen Robinhood vill låta privata sparare få möjligheten då att investera i icke-noterade AI-bolag. Jag tycker det låter illavarslande, men då är jag som sagt pessimistisk. Men vi har ju pratat i Börslunch om lite bubbelvarningar vad gäller då AI-sidan rent generellt, men framförallt då kanske den onoterade sidan. En fråga, vi behöver inte gå in på det här specifikt annat än att AI är väldigt hett, men är USAs ekonomi idag helt beroende av AI-capex? Att man investerar i AI? Är det det som håller uppe USA? Alltså tittar vi på börsutvecklingen och de här Magnificent Seven så är det klart att det styr hela börsutvecklingen. Men det som jag tycker är intressant är när man tittar på tillväxten och så tittar man på hur investeringar i den typen av datahallar etc. Det är en ganska stor andel även av BNP. Så att det är liksom sårbart på två håll. Ja, frågan är ju egentligen om alla dessa investeringar nu kommer till att kosta av sig. Altså det er jo, du ser jo enkelte av disse bolagene her som har helt syke PE-tall. Og da må jo du kunne forsvare en inntjening som disse tallene her gjør. Og det er en del delte meninger om akkurat det. Någon gång måste man tjäna pengar på investeringarna helt enkelt. Den som har köpt aktier i Camurus tjänar i alla fall pengar. Positiva forskningsresultat lyfter den aktien idag. Det finns en intervju med vd Fredrik Tiberg på efn.se för den som vill lära sig mer om detta. Nordrest, en betydligt mer lättbegriplig verksamhet, stiger 8% till en ny rekordnivå efter att ha rapporterat idag. Novo Nordisk går det bra för också. Precis, det verkar trivas på börsen efter att man då gett upp den här budstriden om mätsigare i USA. Sen så ett annat bolag som har gått rätt dåligt, eller generellt sett bolag som har gått dåligt, är alkohol till Gabriels stora sorg. Men idag så går dryckesgästen... Ja, tack. Behöver alltid hjälp med uttalen som bland annat har varumärken som Guinness, Captain Morgan och Baileys är upp 7% idag efter man annonserat att den tidigare Tesco-vdn Sir Dave Lewis blir ny vd från årsskiftet. Och man hör ju att han är bra om man heter Sir. Då kan man vända problembolag. Och Sir Gordon Mellqvist. Och så har vi fått konsumentdata från Sverige. De är så bra att de heter Sir 3,3% upp jämfört med förra året i fasta priser. Tankar? Ja, men jag tycker att det här är bra. Det känns som att den här svenska återhämtningen det har varit som ett halvtomt glas som vi har sett framför oss. Och nu börjar det här glaset fyllas lite. Det kanske är halvfullt. Det vet jag inte, men lite olika saker. Och det kanske till och med börjar kolsyras lite där, för det börjar bubbla. Och det här var ju liksom en ytterligare sån liten bubbel. Vi har konjunkturbarometern där liksom konsumenterna är mindre pessimistiska. Vi fick BNP-indikatorn och sen har vi de här reella siffrorna, alltså reella utfall. Så att jag tycker att nu börjar vi se tillräckligt många tecken för att vara ganska så positiva inför nästa år. Gäller det den? Ja, til en viss grad. Det här är pessimisten. Ja, det er litt lesin her. Ja. Nei, men også til en viss grad, altså hvis du sammenligner den perioden her nå med återhämtning og den perioden vi hadde da under covid, så var jo det liksom, du rykte utsladen av veggen, og så satt du han inn igjen. Nå har det vært litt sånn at på tross av at du har mer eller mindre halvert reporenten, så har ikke dette her kommet i gang på samme måten. Og jeg tror nok at publikum, eller den vanlige konsumentene, er mye mer forsiktige nå enn det har vært tidligere. Og vil, la oss si, bygge opp igjen den bufferen som kanskje ble brukt opp under covid. Så jeg tror nok ikke at svensk økonomi skal gå på 12 cylindre neste år, som man gjorde da høsten 2020 og inn i 2021, før inflasjonen kom tilbake igjen. Är 12 max? Jag kan inte så mycket om bilar. Vad sa du? Är 12 cylindrar, det är max, det är full fart? Eller? Ja, det är full fart. Ja. I full fart. Jag tänker vi ska kika på en bild som vi har tagit fram idag som visar om hur konsumtionen och den svenska kronstyrkan går lite hand i hand. Har du några reflektioner kring den starka svenska kronan? Någon av er? Är inte den alltid svag då? Den är alltid undervärderad. Alltså, ja, precis. Den är ju säkert undervärderad. Men sen så, för att den ska vara stark så måste någon annan ha blivit svagare. Det är ju den här relationen i det här fallet. Så det är därför vi har Norge. Jo, men det kan du si det slik at når det gjelder da valuta i seg selv, så er jo det klart du kan jo modellere det ut ifra renteparitet, liksom med renteforskjell og den type saker da. Men jeg tror nok sånn, en stor del av årsaken til at den svenske kronen har vært så svak under tid, det er jo egentlig alle de pengene som har forsvunnet ikke ut av pensjonssystemet, men ut av den svenske børsen til amerikanske. Og det var jo veldig merkbart, den kronestyrkelsen som du fikk etter Trump tok over, og spesielt
etter Liberation Day, hvor folk da solgte amerikanske aksjefond og kjøpte eller flyttet seg tilbake igjen til Europa. Da. Nå kan det vel kanskje se ut som at denne har reversert litt, for folk vil jo ha med seg denne AI-oppgangen, så får vi se hvor lenge den varer da. Men om vi ska konsumera mer in i nästa år så talar ändå för att vi kanske fortsatt ser lite kronstyrka. I alla fall förutsatt att vi inte satsar alla pengar då i AI-aktierna. Nei, det kan du godt si. Altså, det er klart at svensk økonomi kommer til å utvikle seg sterkere enn vi har sett tidligere. Men jeg er ikke dermed sikker på at det kommer til å bli like sterkt som folk tror og kanskje hoppas på. Nej, det är väl ingen exponentiell ökning vi ser. Det är mer av en rullatoråterhämtning. Det är liksom stabilt men långsamt. Vi fick norsk inflationsdata idag, eller hur? Ja. Hur var den? Den var betydelig høyere. Matprisene er ganske høye i Norge. Inflasjonen var vel 3,3%, det kommer jeg ikke ihåg akkurat nøyaktig. Över 3 i alla fall. Ja, kjerneinflasjon er jo 3,4 eller 3,5, om jeg ikke tar helt feil. Og det at kjerneinflasjonen er høyere, det er på grunn av at Norge da har noe som heter Norgespriser, som den norske staten sponser eller subvensjonerer elpris for norske husholdninger. Så også i det området her så tror jeg det blir veldig svårt å få inflasjon ned til disse her 2% som også Norges Bank har, og det er først og fremst på grunn av at lønutviklingen i Norge er betydligt stark. Jag tror den är nästan upp mot 5%. Tycker ni att det här är ett problem? Gabriel har väl sagt att 3 är nya 2. Eller att lösa genom att höja målet. Eller något. Man sänker ju räntor fast vi har en inflation på 3%. I USA sänker man räntor fast man har en inflation på 3%. Det verkar inte som att man är jättebrydd av 3%. Nej, men jag tror, eller frågan är vad man relativt är mest brydd om. Är man mest brydd om inflationen eller är man mest brydd om arbetsmarknaden? Och tänker vi då att arbetsmarknaden går rätt dåligt eller är dämpad i USA, då kan man ju tänka sig att det inflationsproblemet är temporärt. Därför att det borde då i tid då komma eller leda till en lägre efterfrågan. Så att jag tror att det är snarare så att man har sett på arbetsmarknadssiffrorna. Ja, men samtidig, altså når inflasjonen da er på 3% og lønutviklingen er svakere enn det, sånn, så kjenner jo folk litt det her på kroppen, og er da mye mer forsiktig med sin konsumtion. Riksbanken i Norge ligger räntan på 4%, styrräntan i Sverige ligger den på 1,75%. Vad blir nästa förändring, uppåt eller neråt? Uppåt. Der er jo innpriset en rentehøyning da et stykke inn i 2027, og jeg tipper at den kommer før 2027. Tidigare, så fremt ikke det händer andra saker såklart. Alltså om man utgår ifrån att 1,75 är en stimulerande nivå, då ska vi upp till en mer neutral nivå, liksom en nivå som varken är gas eller broms. Och då ska det ju uppåt. Men det förutsätter ju att allt annat lika. Det vill säga att om vi tittar på den här riskbilden som vi har för svensk ekonomi, så är den största risken, tycker jag, det är ju inte de här tullarna, utan det är ju en recession i USA. Och då finns det ju 2 scenarier där. Det ena scenariet är att det går lite långsammare, tillväxten kommer ner något, inte så stor påverkan på finansiella marknader. Då behöver inte påverkan på svensk BNP vara så stor. Men går det snabbare än så, då får vi en markant påverkan. Och då pratar vi inte om någon ränteökning. Då pratar vi om en räntesänkning. Det känns ju inte som att aktiemarknaderna prisar in ett sånt scenario just nu. Ett recessionsscenario eller ett lågkonjunkturscenario. Hur ser det ut på räntesidan? Vad prisar man in där? Nej, det är ingen tegn til recessionsprising. Altså 10-årsrentene i USA har vel gått fra 5% som det var nå tidligere, altså i begynnelsen av året eller slutt av forrige år, ligger nå drygt 4%. Så det er ikke noe, og kurven, altså den lutningen på kurven er jo nå positiv igjen. Den har jo vært under en periode, eller under en ganske lang periode, invertert. Og det er ofte en sånn her tommelfingerregel at når kurven inverteres, så priser marknaden inn en recession. Men ikke nødvendigvis samme dagen så kurva blir normal igjen, men 12-18 månader efter. En väldigt bra indikator med väldigt otydlig och lång tidsangivelse på något sätt. Vi har en bild på lite 10-årsräntor apropå dessa.
fascinerande ändå i ett längre perspektiv. När Trump blev vald pratade vi om att 10-åringen skulle sticka iväg uppåt. Vi ser den i gult medan vi har Sverige och Tyskland i rött och grönt som har gått lite grann i sidled, får vi säga. Amerikanska räntor har inte dragit iväg på grund av skuld och underskott som vi oroades för tidigare. Marknaden kan bara ha en tanke i huvudet om gången, och det är ju kanske det som är orsaken. Men det ligger ju som ett bakteppe då i Amerika, alltså i marknaden. Da. Men så är det sånn, noen tror jo at altså på grunn av skuldsetting at egentlig så skulle amerikanske 10-årsrente være 10%. Men det kommer aldri til å skje. Fed vil aldri kunne akseptere at 10-åringen går på sånne nivå, for det betyr at amerikanske bolag får en helt annen finansieringskostnad da. Men apropos amerikanske bolag gjorde jo egentlig det veldig bra under lavrenteregimet, for de sikrer penger på 10-30 år. Så de har veldig bra finansiering fremover. Jeg skulle gjerne ønske at amerikanske og den svenske staten hadde gjort det samme, men det gjorde de inte. Inte vi bolåntagare heller. 30 år hade varit under. Jag gjorde det. Ja. Några tankar om räntemarknaden och... Nej, jag tycker bara det att vi sitter och pratar som att allting är liksom, ja, men enligt teorin och så här brukar det vara. Och är det något vi har lärt oss så är ingenting, alltså det är liksom, vi har gått från business as usual till business as unusual till usual business, unusual business as usual. Nu tappar du bort. Vi har 4 minuter kvar och en gigantisk fråga på agendan. Och det är hur mår USA då, i den här kontexten du precis gav? Vi har ett par bilder som visar att Donald Trump fortfarande verkar kämpa med sina popularitetssiffror. Vi blir inte riktigt kloka på om amerikaner mår bra för att aktierna går upp. Vissa amerikaner verkar må bra. De som äger aktier, väldigt mycket aktier, de som är väl ganska rika till att börja med, medan medelinkomsttagarna och låginkomsttagarna verkar må lite sämre. Men här har vi svaga förtroendesiffrorna då för Trump. Sämre än andra presidenter, inklusive Trump själv i förra vändan. Men altså, det er jo denne her K-shapen, som de sier. Right. Altså at arbeidsmarkedet, eller det som er beroen for, la oss si, konsumenter, går jo mye svakere, mens børs og innflødet til børsen går jo mye sterkere. Og da kan jo du undre på hvem er det som setter inn penger på børsen, og hvem er det som gynnes av børsoppgang, og hvem er det som gynnes eller misgynnes av et svakere arbeidsmarked og et svakere consumer confidence. Men jag tänker att jag tror ju att nu ser vi ju liksom att amerikanska ekonomi går lite svagare. Det enkla förklaringen hade kunnat vara men det är tullarnas fel. Det är jag inte helt säker på, därför att vad brukar komma efter en stark konjunktur? Ja, då kommer kanske en lite svagare konjunktur. Den kommer säkert inte bli lika svag som vi tror, men när man tittar på det här popularitetssiffrorna eller icke-popularitetssiffrorna så tror jag ändå att det är viktigt för Trump. Och då har han ju nu sagt att därför att om folk känner av en prisökning i butikerna på grund av att saker och ting blivit dyrare, då är ju hans förslag till detta är ju att då ska man få en återbäring på de här nationella tullintäkterna. Och det har han sagt då i formen av helikopterpengar, alltså $2,000 som man då skickar ut. I runda slängar $650 miljarder. Runda slängar. Ja, det är ganska... 2,3% av BNP. Ja, ganska mycket pengar. Och då tänker jag, men då kommer folk kanske glömma bort det här. Att priserna blir lite dyrare, då får man ett tillskott. Men det här blir ju kontraproduktivt, därför det finns ju ingenting som driver inflationen så mycket då. För det är $2,000 till alla hushåll och sannolikt $2,000 nästan ut. Min känsla är ändå att så här, i övrigt att Trump lyckas med väldigt mycket av det han ville. Han har fått en svagare dollar, räntan är ner, Federal Reserve har också sänkt den korta räntan och börserna är ändå nära all time high trots allt. Tullintäkterna är superduper, så att jag vet inte. Men... Altså det er jo ikke amerikansk børs i sådan som gjør det bra. Det er jo det hovedsakelige. Blir jo børsen dratt av disse her AI-bolagene og sånt. Hvis du ser på disse her som ikke er magnificent, de 493 andre, så har de egentlig med en veldig platt utveckling. Sista bilden visar också från The Economist, precis som opinionsmätningen vi hade tidigare, visar att inflation och som visas längst till vänster, inflation och priser förblir förstås en hjärtefråga, och där har misstron eller besvikelsen tilltagit. Förstås, för inflationen har ju, den är inte lika hög som den var under den värsta tiden, men den har ju heller inte knappast blivit negativ. Nej, och jag tror att inhemsk amerikansk ekonomi,
Det är liksom Trumps akilleshäl. Här måste det liksom gå bra. Och då vill han ju ha en låg ränta, villkoret av en lägre inflation. Så att det blir liksom de här snabba vändningarna. Att, okay, ska han bemöta högre priser och konsumenternas missnöje? Okej, då skickar jag ut de här helikopterpengarna. Men i nästa steg ökar det inflationen och då kan det få Fed att inte sänka så mycket som han också vill för att han vill ha en låg ränta. Så det är ett ganska svårt pussel att lösa ett problem men skapa ett annat. Men behöver han hantera det problemet som han eventuellt skapar då? Eller blir det mer långsiktigt problem? Att han är ändå borta från posten om 3 år så att det är inga problem för honom. Jag tror att inflation, alltså om han gör detta, nu har jag bara sagt att han ska göra, om han gör detta så kommer ju inflationen öka snabbare än så. Det kommer inte ta 3 år. Avslutande reflektion. Jo, det är klart, helikopterpengar är aldrig bra. Men det funkar väl för konsumenten? Ja, det funkar, men det är väldigt kortsiktigt. Väldigt kortsiktigt. Det får avsluta dagens diskussion. Vi på Börslunch är däremot långsiktiga. Vi är heller inte inflationsdrabbade. Prislappen är densamma, 0. Och sändningstiden också 11:45 varje vardag in i evinnerligheten. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.